HVTV All Access presenteras av GoPro och CCI Kommunikation. I förra veckans avsnitt följde vi laget under ispremiären och den första tiden tillsammans på den nya säsongen. Den här veckan bekantar vi oss med HV71s senaste nyförvärv, Mattias Tedenby. Vi följer med Kevin Fiala och Kristoffer Törngren till tennishallen. Och så bevakar vi CHL-helgen med matcherna mot Kloten och Red Bull Salzburg. HV71 förlorade matcherna på HV-dagen mot Linköping inför ett fullsatt Kinnarps arena. Publikfavoriten Mattias Tedenby gjorde bejublad comeback i HV-tröjan, som bara några dagar tidigare blev helt klar för klubben. Sportcheferna Johan Hult och Johan Davidsson och klubbdirektören Peter Eklund jobbade hårt för att få Mattias klar till Champions Hockey League. Backen har vi ju som jag sökt där. Har vi ju haft en hel del. Vi hade bland annat han finska här ändå som tyvärr klev på för jokret i sista sekund. Där kanske vi har lite längre kvar. På det positiva så är vi faktiskt bara detaljer ifrån med Tedenby återigen nu. Och det är ju riktigt glädjande. Vi pratade med hans agent i morse. Och som sagt, förhoppningen att vi ska kunna göra klart det här. Så vi även får med Mattias på Champions League. Det vore ju både för Mattias och för vår skull, i och med att det är Champions League som ligger till grunden för hela försäsongen egentligen nu på de matcher vi har kvar. Ja, men det betyder så mycket för hela föreningen och för folk där ute också. Så att, det känns ju, det vore ju kul om vi hann med och få det på det sättet. Ja, men det är ju, alltså Mattias är ju, som, det vet vi, att det är lika mycket sportsligt som för fans och sponsorer den här biten var, och Mattias, när vi pratar med han så låter han ju, och vi har ju sett han där ute när han tränar med oss, han har ju sett fantastisk ut, så det är ju... Har ni haft dialog med Mattias själv också, eller hur är det med det? Ja. Vi har ju pratat med Mattias ända sedan det varit det skedde sig med Lev där då. Men han har ju velat vänta, men nu har ju både, jag vet att både Stille och Andreas har pratat med han också och lagt upp en plan för honom och hur han ska vidare utvecklas då på de målen han ska vara i sådana fall komma hit, och det lät Mattias lät jättepositivt till det, och det är ju sista veckan här innan det blev klart så kände väl att det fanns en chans att Mattias skulle kunna komma hem och spela för oss. När det gäller Champions League då, som är egentligen våra matcher som vi till stort sett får innan SHL drar igång. Det vi tidigare kanske kallat försäsong har vi ju inte så mycket av egentligen, utan nu är det ju våran så kallade försäsong består ju av tävlingsmatcher numera. Registreringen för spelare som ska vara med i Champions League gick ut den 14 augusti. Vilket gör att spelare vi inte hinner registrera innan den 14 augusti får inte vara med i Champions League. I gruppspelet ska jag tillägga. Går man vidare sen så har vi chans att registrera två spelare till. Och det är först efter 7 oktober. Jag vet inte hur mycket den här registreringen hade nått fram till olika agenter runt om. Men efter vi har förklarat situationen för alla så var ju alla väl införstådda. Och det var otroligt mycket jobb, och naturligtvis samtidigt i det här så måste vi hitta en lösning som fungerar för Mattias när det gäller kontraktsmässigt, men den ska ju också fungera bra för oss. Och här måste jag säga att både Mattias och Mattias agent har varit otroligt bra att jobba med. Man har hela tiden jobbat ute efter att vi ska hitta en lösning inom den tidsramen vi behövde. Så det här var
det var ju naturligtvis stor prio för oss och det var otroligt kul att vi kunde ro den i hamn. Mattias Tedenby är i hamn och nu jobbar Hult och Davidsson på att värva en back. Men det är också många andra arbetsuppgifter som tar tid. 6, 7, 8, 9. Det är alltså 9 spelare som står ogiltigt avtal. De kommer inte vi åt på. Plus Teden är ju inte registrerad heller där. Det är ju, man ska in och... Jag skickade ju mig igång i lördags. Ja. Där har jag fått att jag kommer tillbaka hans transferkort. Men om du tar så länge om du skulle ta min inregistrering. Vad kan vi prova med den? Då behöver jag ditt. Ja, men jag skickar över den och sen så, för då kan jag registrera Campoli och Christensens. Då måste vi skicka till kanadensiska hockeyförbundet då. Så vi får deras godkända också innan fredag. It's 3 a.m. I'm calling in to tell you that we're... Spelarna i HV71 har en ledig dag och på den passar Kevin Fiala och Kristoffer Törngren på att spela lite tennis. Båda spelarna är segervissa innan matchen, men det blir långt ifrån en jämn match. Ah! Vad står det? 40-0? 0-40. 0-40. Kom igen nu! Jag tycker Törngren var ganska bra, men han har inte spelat så mycket som jag. Jag har spelat när jag var ung och det är därför att jag vann, det var 6-0 tror jag, i första setet. Så det, ja, det är klart, men jag spelar typ, jag vet inte, min syster var tennisspelare så jag spelade med henne hela tiden när jag var liten, men ja, det är därför att jag kanske kan det. Han sa att han skulle vinna mot mig. Han sa det. Att han har lärt sig i sommaren. Jag vann ju sist. Hä? Jag vann ju sist. När vann du? Jag tar allt mitt vatten. När vann du? Mm. När? Sist vi spelar. Här är tennis? Nej, badminton. Ja, badminton. Men tennis. Badminton är bättre också. Vi får köra sen. Kevin Fiala visar att han är en talang, inte bara på hockeyplanen, när han besegrar Kristoffer Törngren med 6-0. Nej. Det var inte ute. Det var inte ute. Det var inte ute, du vet det själv. Nej, det blir för ingen match, men alltså det är ganska kul att möta honom. Så han blir bättre och bättre, så jag tycker att han är mycket bättre nu än det han var förra sommaren, eller innan sommaren. Nästa dag är det dags för ny match för Kevin Fiala. Denna gången i Kinnarps arena mot sina schweiziska landsmän när HV71 ska möta Klåten i COL-premiären. Kevin laddar upp i lägenheten på Väster innan Chris Campoli kommer och hämtar upp honom. Och Fiala och Campoli har ett skönt snack på vägen till ishallen. I'm not usually driving on the roads at this time of day. I don't drive at this time, I'm usually at home. 5:45. Oh yeah, that's true. Start to cook or whatever. Cook? You should try. You was cooking. You should try it sometime. You were cooking yesterday, yeah? Well, I should try some. I do it all the time. Yeah. All the time. I'm a very good cooker. A very good cooker. Yeah. So good. What's your specialty? I have so many. Schnitzel. No. Everybody likes schnitzel, yeah, in Switzerland. Yeah, but it's easy, I mean, to cook. That's why I'm making it your special. No. I have really hard ones. Like, really hard ones. With dessert and everything, like, professional, you know? Yeah. Like... You buy it frozen and heat it up in the microwave. That's not cooking. I'm not doing that. But I hate it to wash it up, to clean up after, you know.
Ja, jag åker mitt kryss hela tiden, varje dag. Han hämtar mig, han kör mig hem och han är ganska snäll, tycker jag. Jag gillar varmet han. Han vet om hockey mycket, så han berättar mig lite om hockey, om liv. Och han hjälper mig väldigt mycket. Tio minuter kvar till match. Och alla taktiska detaljer har tränaren Andreas Johansson gått igenom på förmiddagen. Nu är det bara för Andreas att få igång laget. All right. Time boys. It's a great feeling. We are prepared. We've been practicing good. We've been resting up. We are fresh. You can feel the energy in here, boys. Talking about reaching our full potential. Our potential is this high. We want to be the best team, the hardest working team, everything we said we were going to be. Go at them, boys, with the mentality of going after them. Go after them, go after them. But smart. In with our system, our fundamentals we've been talking about. We know our system, boys. Play, creative, free, supportive. Trust each other on the ice, boys. Trust my teammate, he's going to be there for me. Talk, energy on the bench. All the stuff we've been talking about, okay? Build up, build up. No matter what, next shift matters. Lay off the ref, take a hit for the team. Go out there, do it, boys. We are fucking ready to go. We start. Vesta, Kolan, Lawrence, Riddervall, Christensen, Brithén. Let's go now, boys! I get strung up from a loving. I wish she cared to see. But she only cares when she's got the time. And I fret so much about her loving. I wish she'd let me be. HV71 får precis som mot Linköping en bra start och Erik Christensen kan styra in 1-0 till HV71 i powerplay. I den andra perioden blir det tuffare på isen. Klåten reducerar HV71s ledning och Marcus Nilsson tappar humöret efter att ha fått flera smällar i perioden och får matchstraff. Men HV71 klarar av boxplayet och Erik Christensen kan återigen ge laget ledningen innan den andra perioden är slut. The team who has the best focus, most discipline are gonna win this game. Right? Yeah. And that's us. That's part of who we are, who we said we were gonna be. Kind of running gun period with penalties and stuff. The most important thing now, boys, the team game, the focus, the discipline. We've been doing a great job, not slash guys. They've been slashing a lot. They should have more penalties. No frustration. Take a hit to make a play. Take a hit for the team. We got the lead. Discipline. Get pucks deep. Third guy back. Don't throw puck to the middle. End of the game. Be smart. But in the same way, boys, you gotta keep the pucking with the team. Keep your emotion on the good level. Be smart. Go for the third goal. That's part of our identity. We don't sit back just defend now. We go for the third goal. Right? Yep. Yeah, man. Yeah. But discipline and team first, boys. And we're gonna go win this game. Let's go! Tredje perioden och Jesper Williamson får en klubba under visiret och tvingas utgå med en otäck skada. Men trots manfallet håller HV71 ledningen och vinner till slut med 3-2 sedan Andreas Jämtin styrt in Kevin Fialas skott. Vi spelade bra tycker jag. Vi hade fart, vi spelade tuff, vi hade skott på målet och ja, vi spelade bra tycker jag. It was not an easy win, but you found a way to win. Great job. Blocking shot in the end. Who was it? Lawrence. The whole band is standing up. First pick, big goals in the power play, good penalty killing, great goaltending. All those things, boys.
and a good effort. The other stuff we don't talk about now, we learn from. Okay, when we come back fresh with energy. First game, first win. Woo! Great job. Something going on? Boys, first pro win. En som inte kunde spela matchen mot Klåten är nyförvärvet Mattias Tedenby. Och efter lagets träning har det blivit dags för Mattias att åka och prova ut en ny lagkostym. Ja, vi får se vad som passar bäst. Kan börja annars... med i alla fall. Ja. Nu är det med Lurens Vimmar 48. Du sitter den? Den är lite lång i armarna dock, men jag är kort alltså. Det är en 100 längd på den, så det är bara att köra en vanlig 48 så far. För det här är 100 48. Okej, hur tycker du? Jag är så liten om axlarna, det är det. Den sitter bra. Den kanske sitter bra. Det är väl den som sitter bäst förmodligen. Ja, men den kan inte gå ner till 46, det kan du inte göra. Du ska ha fort under mig. Ja, exakt. Never know if you know what happiness is you. Mattias får även se matchen mot Red Bull Salzburg från läktaren. Laget från Österrike blir HV71s andra motståndare i COL. Och i laget hittar vi HV-bekantingarna Kyle Beach och Brett Sterling. För Kevin Fiala och några av hans lagkamrater blir Elmia-parkeringen en uppvärmningsplats. Och fotbollen åker fram. Fairies talk, but my love is a lantern shining up like coins in a fountain. Hope is a tree sitting on a mountain where the grass don't grow. There's a sad old sea, but my love is an island, wild and free like the hills in the highlands. It's a breeze that brings me back to dry land where the flowers grow. And love is a baby. Första perioden. Och återigen gör HV71 första målet. Kristoffer Törngren är sist på pucken. Men precis som i matchen mot Klåten vänder bortalaget HV71s ledning. Stämningen på isen och i båsen blir samtidigt hårdare. Kampen om de tre poängen tätnar. Och Salzburg, som förlorade sin första match mot Djup, vill inte vika ner sig. Tränaren Andreas Johansson är inte nöjd i pausen. So fucking gear up now, boys. Forecheck like we're supposed to forecheck. Get up, ice. Trap when we're supposed to trap. Get the puck in when you're supposed to get the puck in. D, shoot the puck to the net. Forward, get in front, not on the side. Everything we worked on. Then, if we are the patience team, now, the smartness is winning, boys. Stupid fucking teams lose their head. Start to fucking chase people, take penalties, and they lose 5-1. And they say, next time we're gonna win. Now it's time to be fucking professional and have some character. But that's what everyone can see, boys. This team, they fucking came back out there. You know, they put those 40 minutes behind them. They just wanted to win. Hi? Yep. That's an unbelievable team. I slutperioden ser HV71 ut att vara det starkaste laget och lyfter sig efter Johanssons paussnack. Björn Melin reducerar och gör sitt första mål i HV-tröjan på många år. Och kort därefter gör Erik Christensen 3-2.
Men Salzburg ger sig inte och vänder matchen till seger med 3-5. Ja, jag tycker vi var inte redo från starten. Vi var inte bra. Vi åkte in i skridsk och vi gjorde ingenting för lag. Jag tycker vi var mycket egoistisk. Bara och ja, vi spelade inte pucken och så saker. Vi var inte typ här. Vi måste bara åka mycket mer skridskor och vara för lag här och sen kan vi bli jättebra. För Kevin Fiala blev detta den sista matchen i HV-tröjan på en tid. Imorgon åker han till Nashville för att delta i ett av lagets kamper. HV71 har gjort blandade resultat i inledningen av Champions Hockey League och har en seger och en förlust. I nästa veckas program följer vi bland annat HV71s hemmamatch mot Lugano. Det och mycket mer i nästa avsnitt av HVTV All Access.